God förmiddag. Det är onsdag den 25 april och klockan är alldeles strax 11 som kommer se något på hörnet. Jag har inte lärt mig riktigt vart det kommer in och vi kommer hem med min kimono tror jag det heter. Vi ska äta lite vilket jag tror blir nice. Och sen ska vi dra till skolan för att ha pedagogiskt ledarskap och naturkunskap. Så jag tror det blir mysipys. Så det är bara någonting enkelt som ugnspannkaka med bacon, lite sylt och lite yoghurt och lite salt. Så vi ska hugga in och njuta av livet innan vi åker till skolan. Att springa runt i så här kimono, jag tror det uttalas kimono, det är så fridfullt och skönt. Den är så len och mysig, det är så luftigt. Men det ser så bögigt ut också på samtidigt. Men man bara, vad gör det om 100 år? Så då är man på väg till skolan och det är lite småkyligt. Men alltså, det får man ta, det blåser inte och det regnar inte. Så det är fest nice och det får man vara lycklig över. Men det var någonting hemskt jag tänkte på. Alltså, när man kollar sig själv i spegeln när man bara, damn, bara such a hot boy. Och sen så kollar man sig typ i kameran eller typ i den här, eller mobilkameran. Och man bara, fan vad ful jag är. Och hur frågan, uppfattas man som man ser ut i mobilkameran? Eller i filmkameran. Eller som man ser ut i spegeln. För innerst inne hoppas jag ser ut som i spegeln. För annars blir man bara, oh damn. Jag kanske inte är så snygg som jag trodde att jag var. Pluspoäng till Fredrik. Så jag sitter här i skolan. Jag slutade för typ en kvart sedan, men alltså jag sitter kvar, jag ska plugga eftersom att jag har orkat plugga hem emellan, eftersom att jag redan måste göra lite saker. Innan kyrkan börjar måste jag bli klar med en pedagogisk uppgift. Inte den innan 23.59 ikväll, så får man efter vad jag känner. Ja, då gör vi den nu. Och sen ska jag sitta lite själv till video som vi har tid med. Vi lär mig inte se vad som händer. I alla fall, lite pluspoäng till mig som sitter kvar och pluggar efter skoltid för att man måste göra det. Tyvärr så finns det inga stjärnstolar i skolan, men vad är det där om 100 år? Här tänkte jag sitta och ha lite mysigt mysplugg. Och sen så kommer de här personerna och bara skriker och stör om sitt lilla... Vadå skriker? Det var inte så, vi bara lite, jag är inte så jobbiga. Men jag kan förstå dem, de är gigantisk psykologiuppgift som ska in någon gång, men alltså psykologi var... Kvar i skolan till klockan 17:30, det känns jättekonstigt, men upp, den är inlämnad och klar. Och nu ska vi skriva snabbt blogginlägg. Det tog typ 40 minuter kvar tills jag skulle gå, tänkte jag. Och nu fick jag ett mejl om att det inlämnat är ur Free Beach Baby. Men jag hade glömt bort att det var någon sån här öppet husgrej. Ishiva kommer dit och bara, oj jävlar. Alltså jag vill inte gå, alltså jag behövde inte komma till Ville. Men alltså jag bara, hej Fredrik, gå innan det kommer komma jobbelever som vill ställa frågor. Och innan det typ såhär blir misstänksamt som du inte tror att du råkar vara en elev eller någon som är under frågor. Men nu är fall fri och vi ska till McDonalds och vi ska såhär störa Sabb och bara leva livet. Sen ska vi till kyrkan och det mys där. Så då var jag på Donkross och kul Sabb jobbade där så jag fick lite, jag fick en glass som inte skulle kosta 30 spänn men jag fick det för 12 kronor så bara på jass. Nelly fick, och jag råkade träffa upp Nelly och hon fick lite extra dricka så att jag fick lite dricka för hon fick extra mycket mat och allting. Men de fick en cola för mycket så att gud de måste gå över så inte där. Men jag fick den så att det var fett nice. Nu är jag på väg till kyrkan för att vi ska ha så här årskonfirmandsdag, vilket tror jag blir. Kolla, det här är min lilla fingertryck. Det är Fredde Boy, rösta blått. Blått is the only way to go. Hej, där får ni komma till fotogåsen. Eva. Hallå. Oj. Vad fan då? Jag bara vill han sitta fast. Jag känner min hatt. Okej, Maja tog min produkt, men jag var jättesnygg i alla fall. En gång i tiden, sen kom Maja bara. Hon tog, she snatched my wig. Så är vi här i Margareta. Nej gud. Ja, vi är här i Helvig kyrkan och vi är Hampus här. Tjena! Hej! Alla vet säkert om han gör de här sketcherna från Norrland. Och vi ska lyssna på honom i ett video som vi ska prata om. Ingen aning. Alltså, allt är fett och planerat oklart men... Jag ska bara prata helt enkelt. Ja, typ. Ja. Vad som händer och sker, det var hon är bra på. Mm. Vi står i ett väldigt snyggt bås i alla fall. Ja, men jag tycker så här. Men Eva här, hon är verkligen så här pride och det är slag, det är festivalen. Mm. Jag behöver inte ens kolla, jag vet alltid ändå. Ja, nej, det är snyggt. Ta en polaroidbilder, photoshoot helt enkelt. Ja, så att vi bara lever här och sen ska Hampus prata, men allting kommer gå jättebra. Det tror jag nu. För mig eller? Ja, då, det kommer gå bra. Ja, vi får se. Vi får se. Så, då har vi varit i kyrkan och det var Hampus babe där och man bara, nej. Men han var så snygg, alltså det är lite olagligt snygg. Men vad gör det om 100 år? Nu får vi skjuts här av Eva, fast som ni hör så spöregnar det. Och jag bara, jag tänker väga gå. Jag tänker inte gå här. I will not do that. Så att vi, och vi tänkte, Eva ska ju ändå till typ landet någonstans utanför Söderköping. Och det är på vägen, så då bara, halloj! Och hon kunde erbjuda sig, fast alltså, det här är kaos. För vem vill gå det här? Ja, jag vet exakt hur det la din ballong. Ja men Maja, du är världens sämsta ballongförälder. Men du får typ adoptera ett annan ballong så löser sig allting. Ja men gå tillbaka då. Och den kan ha blåst iväg, vilket jag tror den har gjort. Du kunde ju ha tagit med den in. Jag säger så här, du gjorde det bästa som din ballong. Du var en god förälder medan du hade chansen. Så det var precis Maja ni fick här, för att hon fick ju sin ballong så här. Och hon råkade glömma den utanför kyrkan. Men hon bara, det är fett år att gå tillbaka. Jag bara, ja Maja, sen kommer blås bort. Men alltså är det kyrkan hade massor med mat. Hon bara, du får ta om du vill. Jag tänkte, det är såhär vocal, då kan man få göra någon vocal eller någonting. Alltså det blir nog jättebra. Jag hoppas att mamma gillar det. Men det märker vi, har lite vocalsaker här. Men nu är vi på väg hem, har till Sara Larsen i öronen. Och det, alltså det var kört, det hade kommit hit. Vi bara, men det kört att regna. Alltså det börjar regna lite. Det spörregnar inte som förut, men alltså det är ju mer än förut. Så jag hoppas att mamma gillar grönsakerna på väg hem. Ska sova, bara ta det lugnt. Och sen redigerar jag klart videon när jag var i skolan. Så det var fett nice att vi säger så här. Tack för att ni följde med idag. Puss och kram, jag älskar er.